Hej och välkommen till Pallas kök. Ikväll ska jag göra kyckling. Jag köpte 2 kyckling och jag ska försöka återskapa min mammas kyckling när jag fick när jag var barn. Den var fantastiskt god. Och ja, tyvärr så förlorade jag min mamma väldigt tidigt. Jag var 19 år gammal och hon var fantastiskt på att laga mat. Och idag har jag tänkt väldigt mycket på det kyckling som hon gjorde. Och jag aldrig frågat henne något recept. Väldigt dumt. Men jag observerar och ser det desto mer. Så jag tror att jag kommer ihåg. Jag har lite olja här i panna. Så kommer jag lägga min kyckling där. Och där kyckling, det är inte så mycket i. Salt, vitpeppar och kycklingbuljong och vitvin såklart. Men jag lägger in kyckling först. Sådär, kyckling i panna. 3 kycklingbuljong. Vitpeppar. Där. Persilja. Ska också ha. Så. Och sist men inte minst, vitvin. Och det är det som det ska bli såsen sen. Och salt. Måste man också ha. Sådär, nu får det koka här. Nu har kycklingen varit där ett tag. Så fiskar man upp den. Lägger på en ugnsform. Alltihop. Så det kommer jag när alla är i formen. Den behöver lite mer vitpeppar. Och jag vill minnas att mamma hade lite tomatpuré. Jag vill minnas det. Så jag har tomatpuré min. Ja, precis så bara. Men det måste bara lite grann. Och sen har jag lite mjöl i ett glas vatten här. Som ska röra i såsen. Det blir lite rödinga. Det ska bli lite tjockare. Ja, det ser precis likadant ut som det gjorde när jag var barn. Så, nu får jag koka här lite grann. Sen ska jag hälla på över kyckling. Nu är såsen klar. Och nu ska jag hälla över kyckling. Varenda bit ska få en sås. Såsen är på. Här. Den fattas lite. Och sen ska jag slicka kött. Ströbröd över. Och så in i ugnen i 200 grader. Nu är min kyckling klar och jag gjorde ris som jag kommer att servera med. Så, nu är det onsdagsmiddag klar att servera.